Människan har funnits i över 1 miljon år. Den tyglade elektriciteten med värme, kraft och ljus, det har inte funnits i mycket mer än 100 år. För den moderna människan är det oerhört svårt att föreställa sig en tillvaro utan elektricitet. Tänk bara att gå ut en natt utan måne och inte kunna se handen framför sig. Med ett ljus eller en lykta kunde man lysa upp det allra närmaste. Men i övrigt komplett ogenomträngligt mörker. Vilken fantastisk skillnad mot idag. Mörkret var skrämmande och hemvist för farliga, okända krafter. När mörkret föll tändes eldarna och människor samlades kring de fladdrande lågorna. Den öppna elden var både värme och ljuskälla. I de rum där det inte fanns en eldstad användes ofta en lysekärring. En flyttbar ställning med trästicka som brann i 5-10 minuter innan det måste bytas. Ljus var någonting dyrbart som användes så sparsamt som möjligt, bland annat på grund av eldfaran. Tvätterskan på den här målningen har till sist tänt ett talgljus för att klara av sina sysslor. Ett ljus räckte hjälpligt för 2 personers behov. Fler personer krävde fler ljus. Utomhus var också stadsbelysningen sparsam. Ljus fick man hålla med själv om man skulle ut på gatorna efter mörkrets inbrott. Människorna levde efter mörker och ljus och årstiderna styrde arbetsuppgifterna. Särskilt påtagligt blev det i norr, när man ofta sparade vinterns tvätt till våren. Redan i början av seklet hade elektriciteten börjat användas i mindre skala. Men snart var det dags för större insatser. Genom ett beslut i högsta domstolen hade svenska staten fått rätten till vattenkraften i Trollhättan. Därför bildades Kungliga Vattenfallsstyrelsen 1909 och bygget av kraftverket Olidan kom igång. Arbetet försenades något på grund av storstrejken, men 1910 kunde det första aggregatet tas i bruk. Eldsjälen i detta arbete var F. Wilhelm Hansen, Vattenfalls första generaldirektör. Men det verkliga minnesmärket över Hansen och hans kamraters arbete är kraftstationen vid Olidan. Nu har den redan legat där ett halvsekel, den myndiga, jättelika granitkolossen, som på sin tid lockade tekniker från hela världen att studera hur man löst ett gigantiskt kraftproblem. Redan före sekelskiftet hade frågan om elektrisk drift av järnvägar börjat diskuteras. Statens järnvägar ville elektrifiera malmtågen på Riksgränsbanan. Det beslutades att ett kraftverk skulle byggas vid Porjusfallet i Luleälven. Det var mitt ute i väglöst land och det var samernas land sedan urminnes tider. Man beslutade att bygga en järnväg för att transportera livsmedel och material till kraftverksbygget. Längs järnvägen bodde rallarna i enkla riskojor medan bygget pågick. Men det tog tid med järnvägen
och männen tvingades därför i flera månader bära allt som behövdes på ryggen. Det var inte ovanligt att man på det här sättet bar 40-50 kilo och ibland ända upp till 70 kilo. När vattenrallarna kom till Porjus fanns bara 8 personer där. En av dem var Erik Olsson, Porjusgubben kallad. Olsson fick utstå en hel del kritik eftersom han tjänade en och annan krona på att hyra ut mark inför kraftverksbygget. Arbetarna tvingades bo i brädkojor medan det nya anläggarsamhället växte fram. Ohyran var ett stort problem och besökare kunde uppmanas att hela tiden stå och stampa så att inte ohyran skulle få fäste. Vintermånaderna började med att man knackade bort islaget på tvättvattnet i hinkarna. Bygget av Porjus kraftstation krävde stora mänskliga ansträngningar eftersom det var en av världens första stora vattenkraftstationer med en underjordisk maskinsal och långa underjordiska kanaler. Arbetena utfördes i stor omfattning för hand med spadar och skottkärror som enda arbetsredskap. En isande februaridag 1915 invigdes templet i Ödemarken, som det kallades. Närvarande vid den högtidliga invigningen var representanter för regering, riksdag, ämbetsverk och näringsliv. Dagens Nyheter skrev: ett ståtligt monument rest i Ödemarken för svensk företagsamhet, svensk ingenjörsnille och svensk dådkraft. Ett av de märkligaste och svåraste anläggningsarbeten som utförts i Sverige i bygget av regleringsdammarna i Sorva ovanför Porjus. Den första etappen påbörjades 1919 och det var 11 mil till närmaste samhälle som var Porjus. Här kommer att startas något som beskrivits som världens första reguljära flyglinje. Det lilla flygbolaget hade 3 maskiner som skötte alla brådskande transporter mellan Porjus och Sorva. Byggandet av kraftstationer och regleringar av sjöar väckte inte enbart positiva känslor. Många gånger fick svåra konflikter mellan allmänna och privata intressen avgöras i domstol. 7 män i en båt, söndagsklädda, strama, tysta. På väg till sitt livs kanske viktigaste möte. Ett möte som gäller den sjö de färdas över. Den sjö som i generationer oinskränkt varit deras. Deras ärende är att föra sin och bygdens talan inför vattendomstolen, där sjöns framtid ska vägas mot landets behov av ljus och kraft. Dagens tidning kom med bud om vad som skulle ske. Länsstyrelsen meddelade att Vattenfall fått tillstånd att göra förundersökningar inom området. Man började gissa hit och dit. Hit kommer nog vattnet. Nej, så här högt. Ännu högre. Så högt som till taket på stugan där kan det bli. En tid därefter kom de första vattenfallarna. Bygden skulle kartläggas. Allting blev noga noterat och en del fotograferat. Ute i markerna visar käppar var den nya strandlinjen ska gå. Ja, det känns nog lite underligt att tänka sig barndomsbackarna bli sjöbotten. Undersökningarna gick vidare. Hur mycket timmer avverkade man inom området?
Vattnet är Norrlands flitiga transportarbetare som bär iväg med det tunga timret på sin vågiga rygg. Men det händer att han ledsnar ibland och kastar hela bördan åt sidan. Man tog alltså reda på hur det var med flottningen och vilka hinder som mötte på vägen ner för älven. I anslutning till kraftverksbyggena växte små samhällen upp. Här levde anläggningsarbetarna med sina familjer under den tid det tog att färdigställa ett kraftverksbygge eller en regleringsdamm. Forsebygget lägger sitt anläggarsamhälle ett stycke från arbetsplatsen i Vålerim. Flitiga egna hemsbyggare är med fruarnas hjälp igång med att skapa den bostad som några år framåt ska bli deras hem. Det just nu något oroliga lägret ska snart bli en prydlig anläggarstad för bortåt 1300 vattenfallare. Men vad gör exempelvis en anläggare på sin fritid? Ja, han kan som här i Grundfors njuta sin kaffetår sedan frugan gett besked om att hon ska ut på skidtur i sällskap med andra damer ur den illustra häxklubben. Familjens lilla syster kläs dessförinnan, medan storebror ordnar snitsen på luvan själv. Skidorna har kommit på, de övriga häxorna väntar, ja det är inte så illa ment som det låter. Och storebror skjutsar lilla syster till bio i Folkets hus. Vad man ska titta på där, något kul, alldeles säkert. Damerna i häxklubben är på väg, inte till Blåkulla, men ut i skidterrängen. Så närmar sig kvällen. Lektyren vid aftonlampan söks och hittas i biblioteket. Där finner både ung och gammal lämplig läsning. Det sades i gamla tider att den som lånade näckens fiol fick en sällsam kraft i sitt spel. I kraftens boning, i forsen, bor nu våra tiders strömkar. Den moderna strömkaren spelar också ett instrument. Han spelar på strängar som sjungande spänner över bergens dall och sjöarnas klangbotten. En melodi som går fram över hela vårt land. Den stora satsningen på utbyggnaden av vattenkraften i mellersta och övre Norrland drev på en snabb teknisk utveckling. Man började bygga kraftledningar för att kunna transportera elektriciteten allt längre sträckor. Det väldigaste projektet av alla var den 100 mil långa ledningen från Harsprånget i övre Norrland till Hallsberg i Mellansverige. Ledningen sträcker sig genom oländiga väglösa ödemarker. Men ändå måste stora och tunga materialtransporter utföras i terrängen. Genom leende bygder och djupa skogar går transportbilarna. Alla slag av transportmedel används såsom bilar, traktorer, transport- och släpvagnar, amfibievagnar och båtar. Valet av transportmedel beror på terrängens beskaffenhet och man kan inte alltid påstå att den är så särskilt framkomlig. Allt går nu med elektricitet. Elektriskt, det är nog konstigt med det. Elektriskt, det strömmar ljus som man vet. Här så tvärs genom tråden. Allt går nu med elektricitet. Elektriskt, det är nog konstigt med det. Elektriskt, det strömmar ljus som man vet. Här så tvärs genom tråden. Ledningen är färdigbyggd. Från Lapplands älvar över Norrlands skogs- och myrmarker sträcker sig dess 100 mila silverband mot söderns öppna bygder. Ett stort arbete är avslutat och en ny länk i det svenska kraftöverföringssystemet är klar att tas i bruk.
Här är vi nu framme mot slutet av den långa krafttrappan. Härifrån får den enskilde förbrukaren den energi som han behöver för att driva sina arbetsmaskiner och lysa sitt hus. Drygt 500 distributionsföreningar på landsbygden köper sin elektricitet från Vattenfall. Kraftverksförvaltningar i Luleå, Umeå, Sundsvall, Älvkarleby, Motala och Trollhättan och deras olika distriktskontor har den direkta kontakten med dessa föreningar. En särskild kundtjänst är upprättad för att lämna distributionsföreningarna råd och hjälp i tekniska och andra frågor. Distributionsföreningarna är ofta så små att de inte själva förfogar över all behövlig expertis. Sverige är bland de bäst elektrifierade länderna i världen. Men ännu återstår några tiotusentals hushåll i glesbygderna att förse med ljus och kraft. Visst är det både dyrt och besvärligt att dra ledning till avlägsna trakter. Men ingenstans är det heller så tacksamt att komma med elkraft. De första elektriska hushållsmaskinerna, det var strykjärnen. De ersatte de här äldre strykjärnen som ställdes på spisen och som värmdes men som ofta sotade och gjorde hål på kläderna. Men i de hem som hade elektricitet på 20-talet så var de elektriska strykjärnen mycket populära. Annars var det svårt ofta att övertala folk att skaffa sig elektriska hushållsmaskiner. Det krävdes övertalning och propaganda. En sån var elektricitetsveckan i Söderhamn i mitten på 30-talet som hade stort stöd av Söderhamnstidningen. Förr lagades nästan all mat på den här typen av vedspis. Det var en bra värmekälla och billig för den som var självförsörjande med ved. När elspisen kom möttes den därför med stor misstänksamhet. Det var svårt att förstå att man med en knappvridning kunde få tillräckligt stark värme för att laga mat. Husmödrarna måste alltså övertygas. Det skedde genom propagandafilmer. I det här köket finns det en liten elektrisk spis. Men man har behållit vedspisen för värmens skull under vintern. Vid arbetsplatserna finns det extra belysning. Här behövs inget spring till brunn efter vatten. Mor på eltomta har blivit färdig med sitt i god tid och är inte alls utskasad. Hon har tid att sitta i lugn och ro och stråka med far vid kvällsbrasan. Nya företag som saluförde elapparater växte fram. Alla ville vara med och utrusta det svenska folkhemmet. Reklamkampanjerna var förföriska och lockande. Elektricitetens magi märktes kanske tydligast i radioapparaten. Den öppnade fönstret mot världen och förde in den i våra vardagsrum. Och så en japan, dessa japanska försvarare, de är små men sannoliken, de är hårda.
Japaner, försvarande japaner, från sig vilt slående japaner och lika vilt angripande svenskar. Japaner som hoppar, japaner som kastar sig, japaner som fläker sig. En elektrisk ljuskultur började växa fram. Det kunde man se tydligast i städerna. Den nya tidens puls fanns där och författaren Ivar Lo-Johansson skrev: all landsbygdsungdom längtade till Stockholm. Kungsgatan var dess huvudgata. Dess ljusreklamer och upplysta skyltfönster drog till sig allas ögon. Dess arkader och pelare var paradisets skog. I trakterna kring korsningen mellan Kungs- och Vasagatorna visar väl Stockholm sitt mest storstadsmässiga ansikte. När eftermiddagen kommer blir här ett liv och en rörelse över all beskrivning. Alla människor tycks vilja komma först, utan att riktigt veta vart. Och i en tätnande atmosfär av bensin och svavelångor börjar den stora palavern mellan bildrullar och fotknölar. Redan 1939 skrev journalisten Allan Petré en artikel i tidningen Socialdemokraten med namnet Den elektrifierade staden. Texten löd: utan ljus är staden död. Och trots allt tal om våra ljusa nätter och Stockholm som sommarstaden framför andra, så är nog för en riktig stockholmare den mörka årstidens ljusstrålande, reklamglimrande Stockholm i alla fall staden. Staden framför andra. Störtar den väldiga älven fram och förvandlas till ström i en linjestam. Av fallens dånande vilda brus blir en tjänare tyst och diskret som når över landet med kraft och ljus. Säg om någon bättre dräng du vet än elektricitet. Den gör allt, lagar mat, sköter tvätt och städar ditt hus. Och när du någon kväll efter arbetsdag vilar ut ett slag, den kommer till stugan med tal och sång. Och kanske, vem vet, även nu en gång när vi kryper till ro under duvniga täcken, han sjunger för oss den nutida näcken någonstans långt ifrån i en bullrande älv. Några minuter i ett stannade varuhusklockan och då slocknade det mesta i stan. Ungefär en kvart senare gav cheferna order om att varuhusen skulle evakueras. För det var ju ingen som visste hur långvarigt stoppet skulle bli. Så de som hade tänkt sig att gå på mellandagsrea fick finna sig att bli utkörda i snögloppet. Det gick nästan inte att komma fram på trottoarerna på grund av trängsel. Det blev rätt hoprört i trafiken också, eftersom vartenda trafikljus förstås slocknade. På larmcentralerna runt om i landet har telefonerna gått varma hela eftermiddagen och all ledig personal har snabbt fått extra inkallas för att hjälpa till att ta emot alla samtal. Vad är det folk ringer om? För det första så ringer och frågar hur stort och hur länge elavbrottet kommer att vara. Och sen rena larmtillfällen att folk sitter fast i hissarna som har stannat. Är det många människor som ringer hit och är oroliga? Ja, det finns ju de som är oroliga på grund av att man inte kommer in i sin lägenhet exempelvis. Kodlåsen till fastigheterna är också elstyrda. Man kommer inte in överhuvudtaget till fastigheten. Ett litet barn kan ju ligga fast till exempel i lägenheten. Eller att man sitter fast i hissarna. Ja, det här är alltså den så kallade frånskiljararm som orsakade strömavbrottet idag. Den föll i marken då den skulle kopplas ur och utlöste en kedjereaktion som innebar att 7 miljoner svenskar blev utan elektricitet. Det var ett så ovanligt fel som inträffade i en så pass ovanlig driftsituation som lite hänger ihop med den här goda vattentillgången vi har. Vi har aldrig haft så mycket vatten i våra magasin som just nu.
som i kombination, samtidigt som det också inträffade ett följdfel ute i nätet i Norrland. En olycklig kombination som gjorde att det här inträffade, som i och för sig är så pass osannolikt att det är inte ekonomiskt rimligt att dimensionera för det. Men ska verkligen ett litet fel så här få slå ut nästan hela Sveriges elförsörjning? Nej, det ska det normalt inte göra, men någon enstaka gång kan omständigheterna vara sådana att det gör det. Och medan skymningen faller över svenska älvar och kärnkraftverk tänds stadens ljus. Få tänker på att turbinernas kraft där ute i mörkret är själva förutsättningen för storstadsbornas möjligheter att leva i ständigt ljus. 1900-talet blev elektricitetens århundrade. Det kommande sekelskiftet inleder dess årtusende. Vi vet hur elen förändrat våra liv på 100 år. Men ingen vet hur det kommer att påverka oss under nästa sekel. Vi vet bara en sak. Att den kommer att göra det.